Innan jag kom hit så har jag spelat på college. Jag har även spelat i Sydafrika. Så jag kände att det var dags att komma hem och köra lite här. Hur kom det sig att det blev just Uppsala då? Jo, men det är nära hem. Det är en skön klubb. Jag testade lite olika. Fick bra intryck av tjejerna, bra intryck av klubben och även coachen. Så jag kände att det här passar mig. Ja, och nu har du varit med och tränat ett antal veckor här med laget. Mm. Hur känns laget nu inför seriepremiären? Jo, men det känns bra. Det känns som att vi har riktigt kämpaglöd i tjejerna och det känns som att vi kan få till ihop något riktigt bra här. Ja, och igår spelade ni då er första match i Fryshuset. Berätta lite om vad du har för känsla efter den. Men det kändes bra. Det känns bra. Obviously har vi lite att jobba på, men jag tror att det är så efter första matchen på säsongen med mycket nya spelare. Man måste klicka med alla, hur är man i matchsituation. Så lite att jobba på, men jag tror också att vi har hittat mycket bra detaljer där på matchen som vi ska fortsätta bygga på under säsongen. Om du ser blicka på säsongen som väntar nu, hur tror du att det här kommer att arta sig? Jo, jag har inte bästa kollen på ligan de senaste åren, men jag tror ändå att vi har en bra chans att göra avtryck i ligan och säga att det här är Uppsala, det här är vårt ansikte och så här kommer vi vara, det här är vår glöd liksom. Ja, om du beskriver den glöden, vad har ni i laget? Ja, vad ska man säga? Jo, alltså mycket. Det är liksom kämpa till sista sekund. Liksom. Det tror jag kommer bli vår grej. Och dö, alltså 50-50 bollarna, det kommer bli våra. Det tror jag kommer vara vår stämpel och det vi kommer ha. Det är det lag kommer säga om oss, liksom, att vi slutar inte kämpa.